61-15, 61-16 och 61-31. Kan vi säga där är snödjup för i axeln och tid. Eller dag till och med. På en vintersportsort följde man snödjupet under en vecka. Under vilka dagar snöade det? Snöade betyder att den har ökat snödjupet. Så har vi måndag där. Ja, den finns inte. Och sen upp dit. Så har vi i A. Så har vi måndag. Torsdag. Och sen fredag. B. Frågan är, en dag regnade det. Vilken dag var det? Så vi pratar vi om den till den. När det regnar så minskar ju djupet. Så har vi onsdag. C. Hur mycket snö följde under vecka? Så ska vi titta djupet då. Från den till den. Vad blir det? Under 10, 20. Så har vi 20 där till 50. Så har vi 20. 50 minus 20 så har vi 30 centimeter. Sen kom det här också från, vad blir det här? 60 minus 40 där. Så har vi 60 minus 40. Så har vi 20 centimeter. Då har vi 50 centimeter. Den föll 50 centimeter då. Halv meter. Det. Och din då, när ökade snödjupet snabbast som ni kan se här, är att den här som är brantast, då är det den dagen. Då har vi under måndagen. Måndag då.